Hej och välkomna till en helt nytt avsnitt här med mig och Frisco. Och vi kommer fortsätta på våran Death Run-bana som ni har sett i tidiga avsnitt. Till exempel de här avsnitten som finns här, ja ni ser dem. De finns även länkar i beskrivningen ifall ni nu skulle vilja se dem. Men innan vi börjar så drar vi en liten reklampaus med Frisco. Glöm inte följa Leos sociala medier, Instagram, YouTube och TikTok. Glöm inte heller joina hans Discord i beskrivningen. Yes, we are back, okej? Okay? Jag, eller vad tycker du och ja, sånt där, vad ska vi bygga? Jag har faktiskt ingen idé. Vi måste göra någon typ av typ parkour kanske, för jag har inte haft det så mycket. Det brukar vara ganska mycket om det. Eller typ någon bounce pad, en del. Ja, jag ska bara save, vänta. Create backup, det kan vara bra. Ja visst, vänta, bounce pad sa du. Förra avsnittet slutar vi här och jag tror vi måste skriva ut sen så här, vilka nummer också. Men det fixar vi sen. Ja, nummer kan vi. Men det kan vi fixa i något så här extra avsnitt typ. Men vad tänkte du med bounce palsen då? Typ att man studsar och dodgar, eller ingen aning. Kanske, kan man komma upp här? Vänta, jag ska kolla. Man kan komma över här då. Om man kanske ser att vi har traps på sidan här då. Att man... Då hoppar man längst ut här då. Och så ner. Måste man typ rör, ja, jag tänkte att man hoppar... Ja. Rakt ner här. Och så... Ja, jag vet. Så landar man på en bounce pad. Då måste man bouncea iväg som inte dör av trappen som är typ här. Direkt ja. Men jag tror att man kan klara det alltså. Man hoppar här och överlever. Och så sen bara boom. Men då måste man ha... Vi kan ju testa sen också. Högre upp så här. Kolla, vi kommer att kolla. Kolla. Då får man här, överlever den där. Här, och så sen bara bouncear man iväg så. Om man går direkt, ja. Alltså om man försöker nudda på kanterna. Exakt. Då är man ju garanterat. Sen då. Man står in här. Du, så kan vi ha i Jans mordru. Ska jag hämta den bara. Lite hål i banorna. De här grejerna blir osynliga för mig. Musiken måste vi kan fixa ett extra avsnitt också. Ja, så här, kolla. Okej, vi tänkte typ samma. Ja, då bouncear man upp hit istället. Ja, och så landar man här så får man börja gå upp här. Ja. Ifall ni har några idéer eller tips så kan ni skriva det så att vi får mer idéer. Ja, exakt. Vänta, nu fick jag inte bounce. Ja, så. Då måste man klara bounce upp här. Då. Sen dodgear den där trappen. Sen vad tycker du vi ska göra då? Ingen aning faktiskt. Jag tycker att man fortsätter upp. Ja, man måste hoppa hit. Då har man dodgear den där trappen. Så går man hit. De som ställer sig på räcket så att man inte dör av den trappen. Vi skulle kunna göra det svårt här. Så. Kolla, det här kommer bli grymt svårt. Då måste man gå så här, dodgea den. Hoppa här. Eller vänta, kan man göra det? Måste dodgea också. Då måste man gå typ här så där snabbt och sen ställa sig på räcket som inte dör av räcket. Eller av trappen. Oj, det där har jag inte... Var ska vi ha nästa trapp? Där. Så har vi det lite lätt nu i slutet här. Eller lättare. Ska vi byta tema tror du eller kör vi? Du får välja. Vad tycker du vi ska byta? Det beror på vad det finns för tema du väljer på nu. Vi har ju tagit typ Kina, väggar. Ja. Vi skulle kanske kunna ta typ en vit vägg eller någonting. Måste hitta någon vit bra vägg. Här i han. Eller det var inte rätt. Här. Ja, det är svårt. Det kommer. Har du? Japp. Oh, den där. Nej, att vi kan vända den så att den är så, typ. Det är eller kanske inte i början, men vänta. Typ så här.
så just vi checkar. Nu får vi vad vi ska göra nu. Ja, Det är hur många banor ska vi ens göra. Nu är vi på typ sjätte banan. Ja, något sånt där är vi på, ja. Jag vet faktiskt inte. Kanske någon... tror jag har en idé. Någon sån här. Ja, typ kolla. Kolla, man tror det här är lite så här fake. Att man ska på ner här eller? Jag tror inte jag. Vänta, finns det några golv? Här har vi golvet så jag fixar. Kolla, du ska se vad jag tänker i alla fall. Ja, det är en trap typ eller? Kolla, man tror att man ska ner här. Så är det typ omöjligt såhär. Eller det går såhär. Eller vi kanske ska göra så. Det där är smart. Kolla. Man kan nog göra det. Kolla, såhär. Boom. Då klarar man det. Frågan är vad vi ska göra här sen då. Det är typ att man får gå ut här och så. Vi kan ha till sån här, kolla. Sån här. Fast då tror de ju antagligen, kolla. Vi kan göra en liten lurig här. Att de tror att man ska hoppa ner här igen. Vänta. Men det ska man inte. Exakt. Vänta, jag ska. Att man har så här och då tror man att man hoppar ner där, men man ska egentligen inte ner det där, man ska upp hit. Där, frågan är varför vi ska ha den. Ja, vi kan ha den här där. Då hoppar man upp här. Och härifrån, ja, härifrån då kan man göra det. Det där är 200 IQ. Upp här istället. Och så har vi har en trap där. Så dodgea den trappen också. Dodgea den. Upp här. Jag tror det blir någon trap där som inte ska hoppa dit. Och så gör vi så här, boom. Och så klarar man det. När man landar här, den trap där. Så måste dodgea. En trap här då. Och så dodgea också. Vi sån här kanske. Okej, vi har så här i början. Jag tror det här kan bli kul faktiskt, kolla. Så har vi traps, vi kommer ha traps lite här och där, kolla. Vars har vi senaste checkpointen, jag tänker så det inte blir för svårt. Här då. Och dodgear alla de här då. Flyger upp här då. Klarar det här då. Boom, boom. Boom, boom. Så har vi en checkpoint här tror jag kan bli bra. Så det blir inte alldeles för svårt ifall man dör liksom. Sen har vi, jag måste fixa med traps. Trap där, måste dodgea. Nästa trap där. Sen har vi två traps här. Och så dodgea den. Dodgea den. Går man vidare. Sen trap där direkt. Och så dodgea den. Det här kan nog bli nice. Frågan är, vi har redan gjort två banor. Det har varit ganska korta banor dock. Men jag tror de här banorna kan vara bra alltså. Och roliga att köra.
Ja, vi har fått en fråga ganska ofta faktiskt. När när den här kommer gå, alltså liksom gå och köra för alla er. Och den kommer gå och köra så fort vi är klara med det här, alltså hela banan. Vi kommer göra typ så här 12 nivåer kanske. Något sånt ungefär. Frågan är vad ska jag här nästa då? Okej, nu är Frisco tillbaka. Och vi har gjort en del så länge. Jag tänker... Oh, det här är så bra shit. Ja. Oh, det här tar jag på mig med. Det påminner om din första. Så att det är sån här. Men vänta, det kan bli ganska svårt att sova om som dodgar den. Men du, varje gång där du har satt så här checkpoint, är det en ny level eller? Ja. Då fixar jag numren medan du fortsätter gör bygga det, för att gör hitta det, någon. Gör det. Jag ska fixa en sån här kant. Det här kommer nog bli svårt, men jag tror man kan klara ändå. Man dodgar. Och så sån här dodgar man, men här kan man stå liksom safe utan att dö. Så gör man bara lite dodge snabbt. Så hoppar man upp här och här är man safe liksom. Så måste man gå ner här då. Dodgar den där trappen lite snabbt. Och så sen springer man under här då. Leo, jag tror vi är på 10 plus just nu faktiskt. Tror du? Eller kolla. För den där nere, den där vi började för 2 avsnitt sedan. Ja. Det här var 5. Ja. Jag blir lite Parker också. Mm, det är bra. Måste jag, ändra den någonstans. Så klarar man den hit så är checkpointen här typ. Den. Man skulle kunna tänka sig att vi skulle göra 21 banor för att det är guldur 21, men det kommer vi nog inte orka. Nej, det tror jag inte. Om inte vi vill att den här serien ska vara typ 100 avsnitt. Så dodgea, hoppa här lite snabbt och sen trap där, dodgea trappen där. Ah shit, det kan nog bli lite svårt ändå. Hoppa upp här. Var ska vara den trappen då? Jag bara två trappen där, då måste man gå här. Dodgea de här lite snabbt, pardon. Vi kommer göra ett extra avsnitt där vi fixar detaljerna lite. Man fixar, när man dodgea de här två, vänta man kanske... Ja, man måste nu bara boom. Boom hit. Boom. Du vet det här bombspelen här? Nej. Du kommer inte ihåg det vi snackade förut. Nej. När du satt ut bombspelen. Nej. Nej. Det här blir nice. Jag vill inte falla dit. Men man kommer aslångt här, då måste man hoppa över. Oh, den här är den svåraste tror jag. Eller det har jag sett i alla fall. Ja, här måste den vara klar alltså. Sådär, nu har vi gjort 3 nivåer på den här avsnittet, så att jag tycker faktiskt det är done för det här avsnittet. Så ifall ni gillar den här serien, glöm inte tumme upp då och lämna en liten prenumerant och en kommentar om ni inte redan har gjort det. Så syns vi i nästa video eller avsnitt eller stream eller någonting, så hörs vi. Peace out!